Välkommen hit till Gustavianum, till den anatomiska teatern. Byggt på 1600-talet, en av de få som finns bevarade. Okej, ja, det är en väldigt speciell plats där. Mycket speciellt, och här skedde dissektioner. Och så satt de medicinstuderande här och fick se hur människorna såg ut inuti. Här? Just här där vi står. Akta dig. Det var inte något ställe som du har valt bara sådär, inte? Nej, det är mitt favoritställe i Uppsala och i världen. Mm. Mycket vackert. Mm. Om jag säger att arbete är bra för hälsan, som ett påstående, vad säger du då? Ja, generellt sett är arbete bra för hälsan. De som inte har något arbete vet vi mår sämre än de som har arbete. Sen finns det risker med arbetet. De gör att folk också mår dåligt, men generellt sett, ja, arbete är bra för hälsan. Men också visar det sig att arbetet ger oss kreativitet, det ger oss en status, det ger en struktur på dagen och vi blir någonting genom vårt arbete. Mm. Och vad menar vi med hälsa när det är kopplat just till arbetet då? Hälsa är ett ganska diffust begrepp och egentligen skilt från det här att vara frisk eller sjuk. Och det finns någon som har definierat hälsa som att man känner välbefinnande och kan uppnå sina vitala mål. Och där kan ju arbetet vara ett sådant mål som man kan uppnå även om man har en sjukdom. Mm. Vilka faktorer påverkar vår hälsa skulle du vilja säga? Det är väldigt många faktorer som påverkar det. Vi kan göra en lista på de faktorer som finns. Vi har till en början de genetiska faktorerna, alltså vårt arv. Att vi ska välja våra föräldrar med omsorg. Men en nästan ännu intressantare del, det är epigenetiken. Att vi vet nu att miljöfaktorer kan stänga av delar av generna. Inte mutera dem, utan stänga av dem. Så att det här med arv och miljö är nu helt sammankopplat. Sen har vi biologiska faktorer naturligtvis. Sociala faktorer. Vi har psykologiska. Mm. Vår livsstil. Den miljö vi lever i, den arbetsmiljö vi har och den status vi har. Och alla de här faktorerna, de kan vara negativa och då ger det en dålig hälsa, eller de kan vara positiva och då ger det en god hälsa. Och de samverkar allihopa och det är viktigt att komma ihåg. Vilka modeller finns för hur risk- och friskfaktorer verkar? I arbetslivet finns det några välkända modeller som vi undersöker ganska mycket. Och det är en modell som heter kravkontrollmodellen. Och den går helt enkelt ut på de krav vi har i arbetet kontra den kontroll vi har över arbetet. Vi kan ha höga krav, låga krav, vi kan ha hög kontroll, låg kontroll. Och det som inte är bra för vår hälsa, det är om vi har väldigt höga krav och väldigt låg kontroll. Det är en modell. Den andra modellen, den tittar på den ansträngning man lägger ner i arbetet i relation till den belöning man får. Att det ska vara balans mellan ansträngning och belöning. Och belöning, det är naturligtvis lön, men det är också att bli sedd, att få feedback. Mm. Då ska du få berätta lite om hur chefer och skyddsombud då på bästa sätt kan arbeta med de här frågorna, Eva. Det viktigaste och det första, det är att alla känner till vilka friskfaktorer det finns och vilka riskfaktorer det finns i verksamheten. Att man jobbar med det systematiska arbetsmiljöarbetet dagligen. Att man samverkar runt de här frågorna, inte bara chefer och skyddsombud utan också medarbetare. Mm. Väldigt intressant att höra på dig, Eva. Det känns väldigt angeläget, det som du säger. Och kul att få komma till den här fantastiska platsen förstås. Tack själv.